många turer kring Alex Schulmans föreställning Tröstrapporter. Bland annat så har den skjutits upp ett par gånger på grund av pandemin. Men den 16 september så har den äntligen premiär på Dramaten i Stockholm. Tröstrapporter är en monolog med Gustaf Skarsgård, skriven och regisserad av Alex Schulman. Vi tittar. Jag är ingen konfrontativ person. Jag har aldrig höjt rösten mot henne i hela mitt liv. Om jag någon gång blir irriterad går jag undan. När hon plockar ur disken till exempel och kastar ner bestickan i lådan så det låter som pistolskott in i en container, då byter jag bara rum. Men igår kväll gick något sönder inne i mig. Nu är Gustaf här. God morgon och varmt välkommen. God morgon. Alltså det är en otrolig gestaltning du gör här. Ja, det där är ju bara ett litet snippet liksom. Men ja. Det är inte så bara man blir, sugs in i den här monologen. Berätta, varför tackade du ja till att göra det här? Nej, det var helt enkelt för att jag tyckte att det var en fantastisk text. Otroligt, otroligt bra och spännande och komplex och rik och vacker och sorglig på samma gång. Du tog dig till den på en gång. Ja, jag blev väldigt berörd när jag läste. Nu håller ni på och repar för fullt. 2 veckor kvar. Har ju varit uppskjutet flera gånger. Ja, hur känns det nu då när ni egentligen kan snart ha premiär? Jo, men det känns otroligt spännande. Vi har varit på Elverket och repat. Den ska upp på stora scen, så vi har varit där mest. Och nu kommer vi upp på scen här nästa vecka. Och det ska bli väldigt spännande att få liksom, lyfta upp den i den salen som den ska är menad för, så att säga. Tröstrapporter. Berätta, vad handlar pjäsen om? Det handlar om en man som kommer ut på sin balkong i förorten efter ett enormt bråk med sin tjej. Och han ställer sig på balkongen och börjar gå igenom sitt liv och sin relation med henne och sin barndom och sina trauman och så vidare. Det är väl ramberättelsen kan man säga. Vad var det i den här texten då som talade till dig? Nej, men när du sa att den var enastående, berätta. Nej, men det är någonting, jag tyckte den smyger sig på. Den är liksom, den är komplex, den är aldrig förenklande, den är lite paradoxal, sådär som vi är som människor. Och det finns liksom väldigt mycket i den. Jag tycker den är spännande. Man blir verkligen fångad av texten. Att det är en monolog då, att stå helt ensam på scen. Ja. Hur är det? Det är ensamt. Nej, men det är annorlunda. Det är första gången jag gör en renodlad monologföreställning. Det blir en annan... I vanliga fall så uppstår ju väldigt mycket mellan medspelarna och mötet med publiken. Men nu blir det direkta mötet med publiken och texten får en annan betydelse på ett sätt. Det blir som att texten också blir en medspelare nästan. Det blir nästan den tredje parten. Och det är spännande. Det är också någonting som, i och med att jag har sysslat mest med film de senaste 12 åren, så är det väldigt kul att få komma ner till det renodlade teatrala uttrycket där allting vilar på mig. Det är ingen klippare, det är ingen regissör. Det är en enorm utmaning men också väldigt spännande. Tycker du låter läskigt att stå där? Det är ju helt upp till dig. Men är det så som du trodde att det skulle vara att jobba med en monolog på det sättet? Ja, men det är väl ungefär. Det är inte så stora skillnader från en vanlig repprocess. Det vi har valt att göra är att vi har bjudit in små grupper som har fått titta väldigt tidigt, ovanligt tidigt i processen, för att få ta in lite feedback. Och också för att jag ska få träna upp det här direkta tilltalet. Vad är det som funkar i berättelsen? Vad är det som inte funkar? Vad kan jag snabba upp? Vad kan jag ge mer luft och så vidare? Tycker du om det? Sättet att arbeta? Ja, det har varit väldigt spännande. Att få säga snabb feedback? Ja, det har varit kul. Så att det har varit, och också med Alex, han är också väldigt inbjudande som regissör och konstnär överlag. Han bjuder in folk i sin kreativa process. Och det blir ganska prestigelöst då. Och man kan nå längre än vad man bara kan om man går på sitt eget ego. Liksom. Men det känns som att ni har en fint samarbete här. Men det har inte alltid riktigt varit så, eller hur? Du har väl inte alltid varit sams? Nej, alltså han brukade driva med mig om mig på sin podd för många år sedan. Och ganska hårt också. Ja, ganska. Jag har inte lyssnat så mycket, men jag gick bara runt med någon sorts molande vrede. Men det har jag lyckligtvis kommit över. Ni
kom väl, ni blev överens helt enkelt. Ni sa förlåt till varandra, har Alex berättat också, ja, i alla fall. Precis, ja, men det var så. Vi sa förlåt till varandra och sen så möttes vi kring den här texten. Och så började vi undersöka den och vi är fortfarande i det utforskandet. Och det, ja, det är ett väldigt kul och givande arbete. Du sa att han var rolig att jobba med, men hur är han som regissör? Nej, men han är ju ingen regissör, utan det är första gången han gör det. Och han är ödmjuk inför det faktumet, vilket är väldigt klokt. Så att han är väldigt, som jag sa, inbjudande i processen. Och det är det jag tycker egentligen är den absolut främsta kvaliteten hos en regissör. Är att man bjuder in folk att skapa själva och inte kommer med en för fixerad idé om hur allting ska gå till. För då är det lätt att man begränsar den kreativa processen. Och det gör han verkligen inte. Och sen så litar jag ändå på hans smak. Tycker han har god smak. Och där möts vi väl, tycker jag. Han har ju valt dig, till exempel. Exakt, ja. Jag tror på den. Premiär den 16 september. Kommer pjäsen spelas på andra ställen i landet, tror du? Om det går bra nu, för det är redan nu nästan utsålt. Det vet jag inte. Nu fokuserar jag på den här spelperioden fram till 22 november. Så vill man gå och se den, så in och köp biljetter nu. För det finns inga garantier att den kommer upp sen. Vad roligt. Och säljigt det där lät av mig. Men nej, men det var så. Meningen jag öppnade för. Så att jag tar på mig den, Gustaf, helt. Vad roligt. Lycka till nu. Tröstrapporter alltså, premiär den 16 september. Tack så mycket. Tack.